Norra Tullgränd. Jag tror att det här kommer vara väl... Nej, vänta. Jag vet inte om det kommer vara så lätt. Men jag tänker liksom spontant att vi är typ här. Norra Tullgränd, heter det det? Jag tror det. För Visby har ju liksom en mur som går runt hela Visby. Men jag vet inte riktigt var den går. Men det är väl det som är det lilla roliga också. Att vi ska ju försöka hitta det idag. Okej, Söderport. He. Ho. För om vi kommer upp här, då kommer vi liksom till en huvudgata nästan. Gud, det här. Bring back memories. Okej, sjukhus. Det kan vi faktiskt kolla efter. Då skulle vi nästan kunna vara här någonstans. Här typ. Det här är ju logiskt nästan. Skulle man kanske kunna säga att det där är mer logiskt. Jag känner igen det väldigt mycket. Väldigt väl känner jag igen det. Okej, här har vi någon liten gågata. Vad var det stod här då? Norra Tullgränd. Alltså det ser ju väldigt mycket ut som att vi är Stora Torget. Vill ni veta fun fact? Jag har sjungit i den där kyrkan. Den här kyrkan. I've sang in it. Jag vet, alla hemma svimmar av. Douglas, oh, can I have your autograph? Alltså jag är ju ganska säker att vi är då. Ja, okej. Okay. Det är bara en fråga då. Och det är, var exakt är vi? Vad står det här? Odlargatan. Nej, det står Odalgatan. Nej, alltså det här med namn, ni vet. Rackarbacken, what the hell? Är det den då? Eller? Får man inte köra upp här? Det ser ut som en väg. Tillbaks till start. Nu kör vi. Det känns som att det är ganska mycket som inte stämmer överens. Om jag ska vara helt liksom ärlig här. Men ändå är det ganska mycket som stämmer. Norra Tullgränd. Nej, vet ni vad? Jag tror så här. Jag tror att vi är här. Nej, alltså vi måste vara där. Jag tänker trycka. 8 meter. Det var ändå ganska mycket som var fel liksom. Eller vad ska man säga? Det var mycket som inte stämde överens. Jag fattar inte. Vad är det som pågår här?